Hej och varmt välkomna till ett ny episod av min Pokémon Let's Go Pikachu Playthrough. Idag är det dags för det sjunde gymmet. Vi har laget som ser ut så här. Lapras halkat lite efter tack vare att vi fick den i lägre level då. Men sen har vi lite halkat efter den, bara är efter. Gym nummer 7, vi är klara med mansion. Vi ska se vad det här är då. Yo, champ in the making. The gym is here we go. First question. Oj. Kolla statyerna också. The old man you just saw there was the gym leader Blaine. Fire type. Så det är ett quiz. Då kör vi. Jag vill ju gärna... möta dem, men det är väl tråkigt att svara fel. Vad är det här? Det är 8 gym. Tredje frågan. Not very effective. Eld är bra mot stil, inte tvärtom. Falskt. Det finns ingen inget move som heter Tombstone i. Det finns Tombstone. Okej, okay. Challenger, tell me, who are you about battle? Jag tror inte du kan svara fel här. Smack! 5 av 5, easy money. Dags för skynde gymledaren Blaine! Ja, men det var lite kul take på gymmet. Det har ju varit ett quizgym förut också. Men då fick man gå runt. Nu var det en... vad heter det? Som en show. Show. Han börjar med Magmar, vilket är hans ace-pokémon i... Det här är supereffektivt. Det här var inte bra. Low-kick skadar också ju tyngre man är. Har vi någon lätt pokémon? Vi har en lätt pokémon, och det är Pikachu. Tyngre motståndaren är, och såklart så byter han med liv. Det var ju synd. Det där skadade sjukt mycket. Bra. Magmar 44. Och nice. Flamethrower tar vi gärna. Istället för Fire Punch blir det då. Rapidash. Vi kör vi på. Vi
Det här var inte bra. Nu är Pikachu borta alltså. Inte bra, inte bra. Men då kan vi ta in Lapras. Bör vara snabbare än en Paralyzed. Det kan man ju hoppas på. Annars är det kört. Surf. Två borta, två kvar. Arcanine. De två kommer inte göra någonting. Det får väl bli Magmar, kanske. Det skadade nada. Det här skadade massor. Okej. Han är låst outrage. Då kan vi passa på att köra Wild Bloom, Sleep Powder, en Sludge Bomb. En outrage borde jag ta. Nice, en till då. Sov en till, sov en till, sov en till. Uff. Bra. Och sista är det Ninetales. Provar och ser om vi har tur. Förmodligen inte. Och chansa lite. Missa! Vi har tur. Blöd! Rätt åt oss, va? Okej. Headbutt, lite flinch. Drillpeck har väl lite högre, hoppas jag. Men vi klarar det. Svårt gym alltså. Det är inte superbra. Eftersom Lapras är så låg level så är det inte superbra mot L. Lapras är ju dessutom is, så att... Men nu tror jag inte att det är någon mer eld på det här spelet. Fire Blast. Nice, det gick fort. Yo! Tack så mycket, tack så mycket. Så det är gymmet Viridian. Det har vi där, den staden har vi varit vid förut.
tror jag inte vi behöver åka. Ja, då kan vi flyga dit. Ah, ja. Mm-hmm. Professor Oak, kanske? Gary! Kul att de driver med att han inte kommer ihåg sin son som han får döpa i de gamla spelen. Keystone. Vad ska man ha en keystone till då? Mega Evolutions. Där, ja. Nu använder inte vi någon av dem, men annars hade man kunnat göra det. Okej. Okej, då kan vi flyga upp dit då. Go! Ballonger! Kommer vi in nu, eller? Jo då! Viridian City! De har pokébollar i gymmet. Tjena! Är det en Ace Trainer? Var det bara Ace Trainers? Säkert. I sista gymmet. Ace Trainer Yuji! Vad är Ground Gym tror jag att det är. I level 47! Missa! Nej! Han träffar den på första! One hit KO direkt alltså. Vad är det här? Måste ju ha lapplats i liv alltså. Så att han får någon extra.
Ja, ja. Ut och hila. Orkar det? Hur många revives har jag? 3. Jag får köpa fler sen. Jag fick en till. Oj, tur. Sådär då. Kanske man ska hit nu. Här har vi väl en till Ace Trainer. Samuel. Samuel Nidoking. Han gör earthquake igen då. Då kan vi ta Dodrio. Sådär. Pikachu 52. Det känns som att det är smartast att byta. Undrar om vi ska låta Jinx köra lite. Den behöver vi också komma ifatt. Vad har vi här då? Tamer Cole med 2. Nidorino. Psychic. Ace Trainer Kelly. Nido Queen. Så nu har vi mött en King och en Queen. Och King som inte klarar en enda attack där direkt. Tror vi Magmar är snabbare, annars kommer den också dö. Vi fortsätter med Revenge Killer Dodrio. Mm-hmm.
Jaha. Ja, ja, då kan vi lika gärna gå ut och hila. Då är det inte det hållet vi ska. Sådär. Jag älskar att man kan rida på Dudu alltså. Och det är så fina cutscenes och det är bara, och varför har de inte gjort ett till spel med denna style liksom? Ska vi hit? En till tamer. Vad har du för något då? Du har en sandslash. Karatekungen. Han har säkert typ Machamp, Machoke och sånt. Han har Grabbler som karatekung. Okej. Okay. Då kan man ju också göra. Tack så mycket, två lätta. Då fortsätter vi framåt. Oj! Giovanni, sista gymledaren. Rocketbossen. Igen. Att han lyckas vara gymledare alltså. Fyra Pokémon. Han börjar med en Dugtrio. Undrar om vi blir one-shotade alltså. Jinx är sämst på att ta hits alltså. Men då kör vi Wildplume igen då. Jävla skit Jinx dör direkt. Det är one hit eller bli one hitad på Jinx. Sådär. Vi ska se. Sleep powder tänker jag. Vi har ju inte supereffektiva längre mot den liksom.
vaknar inte. Och där var Wildplum borta. Ja, han leder. Vad gör vi då? Klara om lappa skadar så mycket på en surf alltså. Båda är 90. Men den här kan ju frysa, så då kan jag lika göra den om vi har tur. Borde klara en. Oj, har jag tur så överlever jag en till. Matten. Nej, jag blev max damage. Det var synd. Men nu kan jag ta in... Dodrio. Rhydon, Pikachu med vatten. Oj, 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 oj. Rhydon är cool alltså. Sådär. The Queen. Ja, det är väl bara att köra på. Ingen Persian. Det var konstigt. Nu kommer väl en Earthquake. Bör one-shotta om vi tar tur. Nej. Vi kommer väl inte ta den på en till. Grejen, alltså, rädda livet på oss flera gånger. Men den här hade vi klarat utan den här. Jag hade ju bara fått tagit Magmar eller Dodrio, som hade fått avslutat det. Förmodligen Dodrio, våran supersnabba revenge killer. Där var sista gymledaren klar. Vilket avsnitt, två gymledare på en gång. Smack, smack, sa det. På en halvtimme så hade tagit två gym. Ger den oss Earthquake nu eller? Det hade ju varit superfint. Hoho! Yeah! Ja. Och vi är ner då. Fick inte mätan.
Då börjar resan mot Pokémon-ligan då. Då skulle vi springa hitåt, va? Här hade vi våran andra rivalmatch. Hur fick du den? Besegrade du Gary bara så där fort, eller? Ja, sista rivalmatchen tror jag. Pidgeot. Vem hade vi först? Jinx. Ice Beam. Smack. I level... Ja, vi tar ju en till quick attack i alla fall. Max potions. Bränner ut den. Det är bra. Superbra, superbra. Oj, där var min damage. Kanske roost. Alltså varje gång du healar ger bara mig en chans att frysa dig. Så att... Det är lugnt. Han är snabbare. Kör en wing attack då jag körde. Nej, han får crit! Alltså, Jinx! Sopa! Alltså. Vilken sopa! Klarar ju ingenting. Död. Är slagen. Vileplume. Magmar, säger jag. Nya flamethrower. Nästa är Marowak. Wild, då tar jag min Wildplume. Kul att han har Cubone som han fångade i spökhuset. Att han tog hand om den. Och nu är den också utvecklad till Marowak. Jag är tydligen lyckas jag vara snabbare än dig. Sista är Jolteon. Ja, vi kör på med. Jag kan inte göra så mycket med mig. Så det är nog slags på. Åh, en animation. Ja, snygg attack.
paralyzed. Så där då. Varför har du bara 4 Pokémon? Ingen vatten. Hur klarade du ground gymmet liksom? Med bara wild plume. Marowak mot Nidoqueen. Nidokings. Nu kör vi heala och så fortsätter vi. För vi healade han inte oss va? Nej. Ja, innan vi springer ska vi kolla om man kan köpa lite revives här. Det lär ju behövas i, på väg till Elite Four. Det lär ju vara omöjliga tränare för mig. Hoppas man kan köpa här. Vi köper lite sånt. Det finns säkert nya Pokémon att fånga. Tackar. Tack mycket. Många som har vi 24. Vi behöver se. 20 till. Full heals har vi säkert. Vi köper 4 till så har vi 10. Ifall det händer något sånt. Revives. Köper vi 35 stycken. Något annat. Nej. Det blir bra. Då beger vi oss av på resan mot Elite Four. Pokémon-ligan. Route 24, 22 heter det. 24. Åh. Det här var ingen nytt. Det här var en pokéboll. Det är nog bara skit. Det är så tidigt. Jag tror att man kan gå där nere. Ja, vakt. Kaskad. El, Thunder Badge. Rainbow, Erika. Soul Badge. Det var Magikarp. Golden Raz. Marge Badge. Vad har vi här då? Nummer 7. Execute, den är ny. Alright.
Excellent. Kom igen. Såja! Golden pineapple. Känns ju som att det borde finnas något mer här än bara en. Så kolla. Oj! Chansey! Den känns det som att vi behöver något sånt här på. Kan du hoppa tillbaka till mitten? Nej, jag ville träffa första. Nej. Kunde inte ha fått den på. Ny Pokémon. Nej, nu kör vi. Chansey och Exekutive, två nya i alla fall. Victory Road. Okej, så det är ett pussel. Man ska flytta stenar. Där uppe var en tränare. Inte gå. Det känns ju som att Pikachu kommer behövas. Coach Trainer har en. Och det är en Ditto. Hur kan den skada mer än vad jag gör på den?
Hur ska jag ta den här? Alltså första tränaren. Och den kopplar jag mig till kastet bästa. Såklart. Hej. Herregud, så nära. Ja, det var en tuff första fight alltså. Typ inga XP för den, men jag skitigt då alltså. Pikachu candy. Stealth Rock. Onyx. Varför är Pikachu? Pikachu! Pikachu! Pikachu lyser. Alltså, är det här för tränare? En till. Thank you.
Jag kollade upp varför... Har vi fångat en matchup? Jag vet inte. Vi kanske har det. Ja, vi fångar en till. Varför Pikachu glöder? Och det är för att vi använde den här grejen som man kan putta stenar, strength, liksom. Att vi kan fortsätta använda den. Att vi inte behöver klicka om. Oj, ursäkta. Den kom från ingenstans. Det är därför Pikachu glöder. Men jag måste typ hila igen, alltså. Det känns som att det kommer bli mycket Pikachu i Victory Road, alltså. Jag känner mig rejält underlevelad helt plötsligt. Igen. Ace Trainer. Rapidash. Sådär. 51 på Dudry är bra. Dags att byta ut Pikachu om det inte är vatten. Nej. Victor Bell. Ja, nu kör vi Magmar. Alltså jag är ändå bara 3 levels lägre. Och min supereffektiva attack skadar lika mycket som hans vanliga. Vad är det här? Alltså hur är de extremt IV-tränade? De här Ace Trainers, eller? Vi kommer säkert att psychic. Alltså. Får jag så? Fy, vad tufft det är. Putta ner den här stenen då. Och det var skönt att vi inte behöver få upp den här Pikachu rörs. Vad heter det? Kommer fram varje gång. Så. Här har vi en Graveler. Den vet jag inte om vi har. Thank you.
vart vi hade den. Ja. Men jag tror att det här får räcka för den här episoden. Tack så hemskt mycket för att ni har kollat. Ses i nästa episod. Snart är vi framme. Vi fortsätter igenom... vi pausar, den där vill du fånga nästa. Fortsätter igenom Victory Road. Snart är vi framme i Pokémon-ligan. Ulle out. Hej då!